Ja, då står line-up TV hem med Johan Bengtsson. Utsett till matchens ledare, men det kanske inte är speciellt glädjande när vi förlorar första semin. Nej, det är det ju inte. Eller så. Det är kul för egen del, men det spelar inte stor roll om vi inte vinner. Så är det. Men du har tagit för dig det sista här. Bättre och bättre för varje match. Din egen form pekar ju bara uppåt. Ja, för egen del känns det bättre än någonsin eller så. Det kommer tillbaka efter skador och sjukdomar och allt vad nu är. Så att, ja, det är väldigt skönt för egen del. Men som sagt, det hjälper ju inte om vi inte vinner som sagt. Varför ligger vi under med 1-0? Ja, vi är ju inte där. Vi måste göra det 100%. Annars så kommer vi förlora varenda match. Och vad är det som gör att vi inte gör det 100%? Det är svårt att svara på just nu, men jag tycker att vi, just inställningen kanske är där, men vi kämpar ju inte 100%. Det gör vi inte. Vi måste kriga för varje meter på planen. Kommer vi vända här nu då på steken mot Follen borta på fredag? Revanschugna? Ja, vi är väldigt revanschugna. Vi kommer gå segern i den här striden, det är jag helt säker på. Så att ja, vi kommer vinna. Rätt inställning så vinner vi på fredag? Yes, det är jag helt säker på. Lycka till och bra insats. Tack så jättemycket.